välkomna till Destroyer Live avsnitt 101. Och idag har vi med oss Niklas Olsson från Skåne. Välkommen. Hej. Hej, hej. mindre skägg i version av Alexander. Ja, jag tänkte precis säga, vad snygg du är idag, Alexander. Men, ja, nej. Niklas Olsson är ju ordförande eller president då, i Kiss Army Sweden och kan det här med Kiss. Jag tänkte att vi ska prata en massa olika saker här om Kiss 2019. Men först ska vi faktiskt börja med en liten överraskning. Vi har gjort några listor här. Vi har gjort tre olika listor. Topp tre. Och jag tänkte att vi börjar med de här listorna. Och första listan då som vi kör på, det är häftigaste saker som man har fått signerat genom tiderna. Det kan ju ändras på vilket humör man är då, men om jag får börja då, jag börjar med min topp tre då. Mm. Så sätter jag nog högst upp ändå mitt första foto med Kiss medlemmarna från Kiss Cruise. Det har jag signerat och det känner jag är lite häftigt att man har en bild och har den signerad. Så etta. Nu egentligen skulle man ta 3-2-1 här. Nu börjar jag med ettan här, så jag gjorde lite fel här då. Men det är min häftigaste. Har du den här visen? Ja, den är nog. Den är. ska se vad blir det. Där uppe är det. Så det känns jättehäftigt. Och det som är roligt, jag tog det på Sweden Rock och Stockholm. Jim Simmons autograf tog jag 1:30 på natten på hotellet. Och Tommy tog jag vid en signering. Jag kommer inte ihåg de andra, men det var lite komplicerat att få dem. Men det var häftigt. Nummer två på min lista är egentligen kanske det som är den största, men det är första skivan jag fick signerat och det var ju Crazy Night skivan i Köpenhamn, Niklas, när du var med där. Och den fick jag signerad av, jag tror, Jim Simmons två gånger. Först fick jag den med en grön penna och du vet, man ser den och sen får en gång till Eric Carr. Jag har inte Paul Stanley på den, men jag har och Bruce då, jag har de tre medlemmarna då. Det tycker jag nog är en riktig höjdare också. Det var ju stort. Det var första gången man träffade Kiss då. Sen, så var min också. Jean grön, alla andra silver. Ja, och tredje då på listan då. Det får nog ändå vara, vet du, på första Kiss-cruisen där så fick jag mitt hyttkort signerat av Paul Stanley. Det var ju så spontant första gången där och Kiss-medlemmarna sprang runt och ingen visste någonting och där stod man med på Stanley 10 minuter bredvid han, alla andra fick autografer och jag hade ingen kamera, ingenting att signera, men hyttkortet fick jag signerat då i alla fall till slut då, så att ja, det var mina. Nu pratade jag mycket i början här, nu släpper vi in det ska du göra, Magnus. Att du, ja. Tog du, var det tre nå? Ja, det var tre, så okay. Att, ja. Sist det var Crazy Night-skivan, det var Kiss Cruise 1 att jag fick signerat av Paul Stanley och min första bild med bandet signerat då. Mm. Ja. Och, Niklas, vad har du? Vad ska vi köra? Jag har tagit lite grejer som jag känner som är personliga. Ja. Alltså, man har fått jättemycket att dra för genom åren. Ibland har man fått konstiga grejer och bla bla bla, men även om den första autografen jag fick, det var Gene och Paul, men det var på en promoaffisch, men man kan inte läsa dem. Men den har inte med på min lista. Så min första faktiskt är Eric Carr. Nej. Mm. Ja, men det var ju inte till dig. Han har stavat mitt namn fel.
Storyn var att jag fick den i efterspelningen, dagen efter spelningen i Philadelphia på Hot in the Shade-turnén. Finns även bevis här. Storyn. Ser ni? Ja, just det. Ja. När jag kom hem sen på sommaren så drog jag upp detta förstoringen, och det var ju alltid en dröm att signera det nästa gång man skulle träffa honom, och tyvärr fick jag inte det. Nej. Men kortet och autografen är faktiskt taget samma dag. Det är lite häftigt. Ja. Kul. Ja, din frisyr var häftig också. Det finns bättre. En annan som jag är en liten favorit, det är taget förra året på The Vault. Ser ni? Ja, just det. Det är ett kort från min första spelning i Malmö. Gene har skrivit to Niklas, his first Kiss concert Malmö 1983. Ja. Sen hade jag önskat att han skrivit den lite längre upp, men det gjorde han inte. Nej. Och nästa är faktiskt fyra grejer. Ja. Kolla här, vi har en kille som taggar. Stora tavlor. Oh. Ja. På Revenge-turnén så hade jag i USA så hade jag chansen att ha fotopass 11 spelningar som vi var så. Ja. Och jag förstår upp en bild på varje gubbe som de har sen signerat till mig genom åren. Nej. Ja. Ja, snyggt. Ja, så det är lite personligt där, och de har skrivit några grejer och så. Mm. Ja, det kan man säga. Ja, så det var mina tre grejer. Vi ser vad jag har plockat. Hur ska du klå detta nu då, Nils? Nej, men du kan se sådana grejer. Det som betyder mest för mig akkurat, det har jag inte giddat att tatt ner, eller det hänger ut i gången här, det är alla de fyra. Blir det Alive 2 eller Love Gun? Nej, det blir väl Alive 2-posterne. Ja. Ja. Och alla är to Nils med autografer och sånt. Så, ja. Men siden jag inte gidder att visa fram det, så kan jag... Den här har jag faktiskt inte fått själv, men jag vet att den är 100% äkta. Det är signerat av hela bandet under när de spelade en Lick It Up på Record Plant. Mm. Så det hade jag inte möjlighet att få själv, men så jag kan hellre ta två andra jag har fått själv. Ja, det är fusk. Ja. Det är inte fusk, ting du inte kan ha fått själv. Det är lov att köpa. Men kunde du fått det själv, så är det fusk. Mm. Ja, blir denna, det är också Volt. Ja, brutalt. Vilken bra bild. Vilken häftig. Det är ett utsnitt som jag bara har tagit själv för ett annat bild. Det är något som är större. Ja. Ja. Och vad snackar vi, 74, att den bilden är från 74 eller vad? Ja. Det är för den där när de sminkade sig för det gick ut i gatorna. Ja, just det. Mm. Och så Paul från samma grej där. Ja. Den fick jag. Den fick jag på den där gitarr nå sist på kruset med samma Julian Gill. Någon hade den Q&A-en sen. Reagerade Paul eller Gene någonting på, för det var ju, det är väldigt sällsynt fina, snygga bilder. Gene reagerade på det. Gene syns det var ett jävligt kul bild. Men Paul reagerar ju aldrig på någonting. Han bara skriver. Han bara kör. Ja, men det är bra. Vi kör nästa lista då. Det är lika bra. Jag börjar denna gången, och så får vi se vem som börjar på nästa här då. Men ja, men nu kan vi ta en och en ting och byta. Hvis du visar en ting, så kan Niklas visa en ting, och så visar jag en ting. Ja. Då är nästa, vet du, det ämne då, de tre senaste sakerna som vi har köpt som är kissrelaterat då. Jag börjar bakifrån, den tredje tillbaka i tiden som är kissrelaterat, och det är resväskan, den Bullared.
Så det är min, och den har jag faktiskt fått använda på en kissresa redan, så att jag, den är invigd på riktigt då, så att ja. Så, ska jag ta ni, dem? Ja, du kan ta en för, först du. Ja, för cirka 2 år sedan började jag köpa vinyl igen. Jag sålde av allt. Jag tycker det är jävligt kul, det är lite nostalgi i det. Så att, en av de här 3 senaste jag har köpt, jag köper rätt mycket just nu, det är en original US-print, Hot of the Hell, Blue Label, riktigt jävla bra skick. Den var gratis. Den var inte dyr. Nej, jag väntar det. Lite över 200 kronor. Ja, just nu är det så här att jag, eftersom jag har börjat om igen, så behöver jag hitta hur mycket som helst, men jag köper när det är billigt. Jag behöver inte ha allt på en gång. Skitkul sätt att samla på. Men det är nästan sån jag alltid har samlat också. Alltså. Det är sån där jag bara följer med och. Men det var litt lettere på, ja, for 10-15 år siden enn det der nå, da. Det, nå er alt dyrt hele tiden. Skal jeg starte på det minst spennende, da? Magenta-versjonen, for den må vi jo ha. Nå har faen meg kjøpt alle de andre. Nå begynner det å bli så mange at jeg begynner å bli lei over. Nå kommer jo denne. Nå kommer jo den der picture-disken på Record Store Day, og den ligger jo allerede på eBay, så skal forhåndsbestillingen ligger jo liksom over 1000 spenn allerede, vet du. Ja, så er det. Ja, det er jo helt sinnessjukt, det. Men samtidig har Ace hittat en grej att släpper små upplagor, säljer slut, det är ett bra sätt att sälja plattor på. Jo, men jeg har egentlig ikke så mye imot det, men når du først gjør det, jeg synes det er kult, sånn som du gjorde på det første, når du hadde forskjellige cover og sånn. Men det der at du bare har forskjellige farger på vinylen, det er ikke kult lenger, altså. Du må være noe mer enn det. Ja, det holder jeg med. En ekstra not. Ja, exakt. Ja, vad fan var det med? Jo, ja, din då, andra. Ja, min andra, då är det det är den här turnéprogrammet som jag köpte i köpte jag den någonstans i, kan det vara Glendale, tror jag det var. Luktade gott. Det var väldigt, väldigt speciellt, för jag köpte några med mig, och man fick titta väldigt många innan man plockade, för det var många som var skavda och kantstötta och hej och hå och sånt där, så att jag hade förmån att gå och köpa innan de hade öppnat, och då kunde jag plocka ut mina exemplar då. Så att turnéprogrammet 2000, den första versionen då, ska vi säga. Jag fortsätter på vinylspåret, svensk press. Jag sparat det bästa till sist. Ja, gött. Ska se. Nya Warrior-disken. Den var faktiskt jävligt mycket bättre ljud på än det var på den första. Så den har absolut varit att köpa, alltså. Så du har inte hört du har inte hört Warrior Demon, så är det mycket annat med lika bra ljud, och det är mycket annat kul på nu, alltså. Så absolut värt. Nice. Ja. Just det. Och då är det jag igen då. Det jag köpte är 2 versioner av den nya Kiss-skivan, men jag har dem inte än. De kommer väl på fredag eller på måndag eller någonting. Ja, det har jag beställt då. Så jag har beställt Tysklands-varianten, och sen är det EU-varianten, eller ja. Alltså du har inte beställt en kulsta, alltså? Nej, det har jag inte gjort. Jag prioriterar annat i livet.
en kiss. Jag har faktiskt bara beställt den där som är sån gul vinyl. Ja. Ja, så att men det är ju en styggaste cover som någonsin har kommit på en Kiss LP. Till och med den tyske Psycho Circus versionen är ju bättre än det, och den är jävlig alltså. Det är så alltså, det är så dåligt att det sånt irriterar mig när de inte kan bruka lite grann tid på att laga något som ser lite kult ut en gång. Vet vad vi säger i Sverige? Den är så ful så den är snygg. Ja. man kan tänka hur många steg ifrån Kissen och den har kommit till. Alltså det måste vara någon praktikant som vars kompis kusin har gjort omslaget. Alltså jag håller med, men samtidigt det är ju speciellt när det kommer officiella Kiss-skivor på vinyl. Det är kul. Det är helt klart, men den är lagd av en blind person som driver med med Photoshop med bena. Ja. Men det vi trodde var ju ändå att de skulle korrigera så att Paul och Gene skulle hamna överst, men det verkar de ju inte göra, utan de hamnar ju underst där, så det är märkligt. Ja, så är det. Ja, då går vi vidare. Ett besök hemma hos Per Strid. Jag och mig köpte den. Ja. Wow. Berätta, vad är det? Gamla Japan tidning eller turnébok, eller det är inte turnébok, men det är ju som en turnébok. Där finns ju några stycken och det är Moma. Jag tror jag har alla nog faktiskt. Ja. Så, men det är faktiskt jag var inte säker på om det jag har egentligen inte köpt så väldigt mycket det sista. Jag har faktiskt en bunke liggande hos Per som ska komma till mig. Men sista gången han sände till mig det som är allra kulst är den. Den japanska. Ja, den Common fanzine som kom i Japan efter de var där i 1977. Okay. Så det är första numret efter de var där. Ja, det har jag aldrig sett. Nej, det är häftigt. Det är jävligt kul, och det är så till att vara från den tiden så är det rimligt. Hur länge existerar den? Eller jag var vet det bara? Huskar du den, Niklas? Den höll väl på nästan fram till man började med LF, va? Ja, jag tror det. Och LF var väl kring 1980. Ja. Men detta här är liksom den klassiska japanska. Ja, läckert. Det är den japanska också. Ja. Jag har väl där ett par till som ligger i den bunken hos Per, men detta är ju liksom den stora på grund av att det är den som kommer rätt efter Kiss var där. Ja. Bra, då kör vi sista listan här då. Det handlar om konserter. Häftigaste, annorlunda, roliga. Alltså där man har någon känsla tillbaka i tiden. Man klurar då. Jag börjar med min då. Jag tar faktiskt Sweden Rock 2013. Den var... Ja, det trodde ni inte, va? Men jag ska förklara varför. Det är massa olika kärlekar bakom hela det här. För det första så personligen så var det väldigt häftigt, för jag fick uppleva en presskonferens med Kiss för första gången, och det var så jäkla häftigt att ta och sitta på första raden på en presskonferens och sen då se Kiss komma in. Jag menar, jag vet Niklas, du var ju med 96 i Globen där och sådär, men det var jävligt häftigt och Kiss kommer in där och håller på presskonferens och jag fick ställa en fråga och sånt. Men det var egentligen inte det, utan det var själva känslan och vi som satt på de här två första raderna som var Kiss-fans, och alla kände samma sak. Fan, vi är 12 åren, var häftigt. Och några minuter kom i Kiss och så dök de upp den här då. Och sen
Sen hade jag vet du, förmån att vara backstage där och få se när Kiss går på scenen och även stå i fotopitten de första två, tre låtarna. Så det var jävligt häftigt. Ur den synvinkeln så var det en väldigt speciell konsert då. Sen vet vi hur det slutar med Paul Stanley och hela den här biten. Men det var ändå jävligt häftig upplevelse då. Så det är nummer 3 på min lista. Boom! Mm. Nils? Ska jag? Okej. Okay. Ja. Den som jag syns har varit märkligst där jag har varit på var i Camden i USA i 2014. Men det var mest på grund av att jag hade känslan att scenen var så lav, så stod jag på andra rad. Och så när de började komma med massa sånt när den törrisröken kom, så var det ute i publikum där jag stod, så låg liksom röken upp till här. Du stod liksom på hodet över, så du så runt dig på de som var där. Så du følte liksom som du nästan satt på scenen liksom, bara hodet ditt var över. Det har jag aldrig upplevt på någon konsert någonstans. Och så var sån typisk amerikansk att de som satt på första raden, de fick ju lov att gå fram till räckverket, men alla andra, så det var liksom från andra raden fram till de som stod föran där, så var det liksom kanske 3-4 meter sånt, men sån jätteöppning. Och där stod du liksom i röken där. Det var en jävligt kul konsert alltså. Det var väldigt rar. Men tänk dig tvärtom. Tänk hur de såg det från scenen. Ja, man var helt rört. Rökmoln, massa huvud bara. Ja. Det var helt märkligt. Ja, läckert. Ja, Niklas. Jag har faktiskt tagit en spänning i Danmark. Ålborg. 2010. Det var sista spelningen på Skandinavien delen på den turnén, och de hade spelat staden i Stockholm, staden i Malmö, vad heter den, Valhall? Nej? Ja. Stora, jättestora publiker överallt. Sen kommer de till Danmark, en hall som kan ta 8000, bara 3000 personer i den, va? Ja. Det är totalt antiklimax. Man hade dratt fram gjort en jätteliten och hela biten, men Kiss gick in och gav en så jävla show, så att det var udda. Ser de en jättearena fast man gjort en jätteliten ja, det var roligt. Ja, bra. Ja, min nästa, det får faktiskt vara 5 månader sedan här, då blir ju Whiskey A Go-Go-konserten då. Just för att det var en sån udda plats och udda förutsättningar, och det visade sen efteråt att det var inte så mycket diehard-fans där, så att det var en speciell spelning på det sättet. Och min konsert är Whiskey A Go-Go, och det är av massa olika anledningar. Dels var det ju en häftig konsert inför 400 personer, men det var ju speciellt av många anledningar, för att man var ju man var väldigt nervös och stressad, och kommer man komma in och hur kommer det bli, och helt plötsligt var man stod ute och frös, och helt plötsligt så var man inne i värmen och stod bara några meter ifrån Kiss. Och det var ju så himla lite ställe, alltså det var ju väldigt mycket mindre än vad man kan tro att det var. Men när man kom in så var man ju nästan på första raden, och det var jättemärklig spelning. Och efter konserten, det var roligt, men det var ganska avslappnat och så det är en konsert som sticker ut. Och så är det ju lite aktuellt nu också med tanke på turnén här och att de gjorde något annorlunda där då. Så den är med på min lista. Jag plockar faktiskt fram, jag såg den på nätet häromdagen, en bild på Ace från St. Louis 2000, när han har den här lilla tröjan på sig
För det var så fruktansvärt varmt den dagen vi var över där. Och i extra numren plockar han av sig hela den biten och så kommer ut i den här lilla t-shirten där står bara Kiss på. Så det blir jävligt speciellt. Och det man inte ser någonstans är att Peter Criss, han rullar ner sin jumpsuit och sitter faktiskt med bara överkropp och spelar trummor också. Mm. Ja. Men det blev jävligt speciellt för att det var en bra spänning, men slutet blev jävligt fräckt. Ja. Annorlunda. Hvis jag ska välja nummer 2 då, jag tror nästan jag måste ta indoorspillingen på Kiss Cruise 7 alltså. Mm. Ja. Speciellt på grund av att jag har den platsen jag hatt där hela tiden, hvor du står helt foran Gene och bara tar på den hela tiden. Men samtidigt, och det liksom när de startar med Tomorrow and Tonight liksom, det är sån där vem hade förväntat någonsin att få höra Tomorrow and Tonight och Is That You och Sweet Pain och I, och samtidigt få det helt för när du står helt foran där, det är bara sån där. Det var kul på 8 nu alltså, men det var inte i närheten av vad det var på 7:an alltså. Ja. Ja, det är grymt. Ja, jag tvekar om vad ska jag ta här nu? Jag har 2 att välja på. Det är London 2012 eller första unplugged på första Kisscruisen, men egentligen vill jag ta båda, men vi pratar Kisscruisen, första Kisscruisen, Kiss går upp, spelar unplugged. Det är så mycket känslor i luften. Man är i USA, det är underbart väder. Man ser alla skyskrapor runt omkring och så kommer Kiss upp och ställer sig och ska spela. Och man faktiskt ser den här enorma glädjen i på Stanley och Gene Simmons de här första minuterna. Att man riktigt känner, wow, det här har vi aldrig gjort förut. Hur kommer det här gå? Och så var det väldigt länge sedan de hade gjort det här plugged-delen då. Det var väldigt många, det var väl inte sedan MTV-grejen mer eller mindre, om jag inte det är möjligt att de har gjort någonting, men det var en väldig känsla just det där, och det var lycka, det var så många människor som var så glada runt omkring en att man upplevde det, och man trodde ju att det här var bara en gång och aldrig någon mer gång skulle det hända då. Så, eller vad säger du Niklas? Det var ganska kul. Det var fantastiskt, det, absolut. Ja. Ja, så att jag var ju lite inne på London också, men vi kör den här då. Ja. Mm. Mm. Jag måste ju skryta. Nej, men jag kan inte ta från Tiger Stadium 96. Alltså det är udda, det är speciellt. Det är fan. Det var underbart. Det hade fotopass, stod längst framme mellan publiken och scenen. Stolarna bara slängdes över, vi kunde knappt fotografera. De drog över vuxna män som satt fast på barrikaderna. Ja, det var fan. Fan, Kiss första gången med smink. Ja. Det är ju så häftigt. Och, nej. Nils, varför hade vi med den här gubben i det här? Ja, underbart. Ja, nej, men det måste varit helt galet magiskt. Jag menar, det var ju på den tiden som media var, det var ju så långsamt. Det var ju inte direkt att vi kunde följa det så som vi kan följa nu varenda sekund vad som händer i USA, utan det dröjde ett tag innan vi fick. Nej, men exakt. Alltså, sen finns det vissa grejer som när man kanske var på plats, men man upplevde det inte som unikt då. Nej, nej. Som på 80-talet när vi såg spelningarna i Lund på Olympen. En mini-miniscen. Det var så litet, det var mindre än Kiss Cruise när man såg Kiss på Asylum, Animalized. Men det har ju blivit unikt. När vi var på plats så var det inte så unikt, för vi hade inte de arenorna nere i Skåne. Nej. I södra Sverige, så att vi fick aldrig se de här stora band, alltså stora scenerna. Vi trodde detta var när man såg bilderna. Ja, exakt. Som Lund 84, den är unik efteråt. Ja. Men just då var den inte unik. Nej. Nej, men det var vardagsmat för oss. Va? Ja. Att få se banden tyvärr så små. De kunde inte ens ha förband där, för att
Det fanns inget backstage. Man tog ut grejerna igen på arenan. Ja, men det är underbart. Ja. Men någonstans så gick man ju och drömde om Superkiss då egentligen, så helst hade man velat sett dem i ja. Exakt. Stora arena. Ja. Mm. Men det är samma, hvis jag ska sätta någon med en för mig, så blir det största är och blir Göteborg 1983. Det kommer aldrig att bli större för mig, för det är sån där Da hadde jeg ventet så lenge på å se Kiss at det spilte ikke noen rolle om de hadde sminkelike, liksom. Det var bare den følelsen av å stå oppå en haug med stoler, så du bare kjenner at stolene bare vokser sånn mens du står på, så du står plutselig mye høyere enn alle andre på grunn av at du står på masse ødelagte stoler. Ja, underbart. Ja, men hur åkte du dit själv eller var jag? Eller vem körde? Nej, vi tog tåget. Ja. Var 14 år en hel haug folk och tog tåget ner och så var i Göteborg hela dagen och var ute hela natten i Göteborg efterpå och så tog första tåget hem om morgonen. Ja. Men hur var den officiella historien hemma då, att hur? Nej, de var klar över det. Moren min köpte biljetter runt så. Ja, okay. Ja, men det var bra. Ja, men de skrev till med sån, vi kallar det melding i Norge då, men sån på grund att vi måste ju ta fri från skolan för att dra, och jag hade ordentligt med brev till skolan att Nils ska ha fri den och den dagen på grund att han ska på Kiss-konsert. Det är underbart. Ja, underbart. Fan vad roligt. Ja, bra. Ja, snyggt. Var vi klara nu eller var? Då var vi listeklara väl. Ja. Mm. Ja, det blev lite annorlunda här. Vi började med lite grävare, men ja, vad hur läget? Oj, vad hände med Niklas? Ja, hur läget Niklas då? Vad? Det är bra. Ja, gött. Och alla vi grejer alla samman och glömma att det är en konsert i Madison Square Garden ikväll. Det här är ju rätt. Vad är det för ställe? Det här är ju ganska unikt just nu när vi sitter och spelar in, så är det kväll, en onsdag kväll, och då spelar Kiss alltså på Madison Square Garden. Och inte för om 6 timmar. Nej, men i denna tiden. Ja. Klockan är väl 2:30 och de börjar samlas nu kring Madison Square Garden hela dagen. Ja, för fan, nej, det är ganska skönt när det är över. Men jag måste säga att det måste vara någon form av världsrekord här. Det kan ju inte någonsin ha varit så mycket svenskar och norrmän på en Kiss-konsert i USA någonsin som är idag. Nej, eller det kom ju en melding i konstant här. Och det... Ja, ja. Jag vet inte hur jag ska förklara för frugan att man har 150 Facebook-kompisar som är i New York nu. Varför måste du förklara det för henne? Ja, jag vet inte, för då kommer hon säga, ja, men du ville vara där, va? Nej. Det är ett bevis på att det finns fler idioter. Ja. Exakt. Nej, men det är väl häftigt. Men nej, men det är väl klart. Jag har min dröm är att se dem på Madison Square Garden. Jag har aldrig sett dem på Madison Square Garden. Oj. Nej. Du har inte det. Oj. Nej. Men du, det kanske kan bli någon mer gång, eller vad tror du? Jag tror det blir en gång till minst. Ja. Precis. Ja, vi får för mig känns det inte som sista Madison Square Garden ska vara någonstans i mitten av första delen av denna turnén. Nej. Det känns inte riktigt. Nej. Jag vill ha den mot slutet också. Jag tror den kommer. Ja. Ja, då blir det ytterligare en kraftansträngning från många då, misstänker man. Så att. Så det är bara att bearbeta din fru. Ja, precis. Nej, men vet du, det kom väl ut. Det har kommit ut massa olika typer av listor och sånt här, och att turnén är framgångsrik, eller vad säger vi? Ja, det är det väl, absolut. Men,
Den går jo veldig bra, men samtidig som jeg snakket litt med Niklas før vi fikk på deg, at du, statistikk kan du bruke akkurat som du vil, altså. Ja, absolutt. Sen er det begrenset at de spiller inomhushallar 10-15 000 personer varje kväll, tar de. Man säljer väl nästan slutet, tror jag, i stora drag. Det som är kanske en stor succé också, det är att man kan folk betalar enorma pengar. Ja. För, så för paket, merchandise, allt. Så att om man tittar på grossförsäljningen som har kommit i de här listorna, så det är väldigt hög, men det blir väldigt högt per åskådare. Ja. Mm. Ja. Men jeg kjenner at jeg har litt problemer med det, for jeg kjenner at jo mer jeg føler at de tar mer for mindre hele tiden på alt mulig, ikke så nødvendigvis mye på billetter vanlig, men på alt mulig annet, så er jeg sånn der, så synes jeg ikke ting er så kult lenger. Det er akkurat som før så hadde du det der med meet and greets og sånn, så synes jeg liksom, da var det lett å prøve å selge det på en måte. Nå synes jeg ikke det er lett å selge det i det hele tatt, og så si at det er noe jeg anbefaler at alle gjør, liksom. Ja. Men den här första kocken har ju lagt, alltså, om man kommer ihåg när de började med det, så var ju de här 10 000 då, svenska kronorna, det var ju som en bara käftsmäll i ansiktet. Sen har det på något sätt sjunkit in, och nu folk, alltså, nivån har ju höjt så himla mycket. Det finns ju massa människor som köper gitarrer och personliga saker av Paul och Jean och de andra och så här, så att nu är det ingen, ja, jag menar, det är, och många av de här fansen har ju köpt massa och saker, va? Så att jag menar, ja. Nej, men absolut, ja. Men det är likadant som när man gick ut. Jag var över två spänningar ute i middle of nowhere, va? Mm. Men när man tittar på merchandisen då, alltså $50, det är ungefär 500 spänn för en t-shirt. Ja. Det är jävligt mycket pengar. Det där är det. Yeah. Og særlig med for oss er det jo faktisk mindre enn de som går på konserter der. Yeah. For en amerikaner er det mye mer penger, $50, enn det er for oss, sant? Så det er en... Ja. Ja, men absolut, va? Ja, och så ska du, jag menar, jag säger inte att alla köper mat och öl på konserter, men det är ändå väldigt mycket mat på event, så att även där då har du en, du har ju 100-200 spänn som alla lägger på det också, utöver de här merchandise-grejerna, och så har du parkering och du, så att det är en jäkla mycket pengar de spenderar, folk. Mm. Så man kan förstå att det är många faktiskt inte som har råd att se göra någonting med Kiss, som är fans. Nej, men också så tror jag det är, absolut, så att Men det er jo jævla synd, da. Hvis det er noen som ikke har råd til å gå på konserter, rett og slett. Det er sånn at det... Ja. Men bare ta som du sa med parkering, va? Man har... Jeg var i Grand Rapids, og så var jeg i Moline i Illinois, va? Det er liksom inga stora städer, men det er liksom inga megacity så, va? Men Grand Rapids, liksom $30 for å parkera bilen når jeg gikk inn på konserten, va? I Molin då, det var halva priset, $15, men det blir ändå mycket pengar om du ska bygga på allt, va? Ja. Jo, men det är det. Det kostar, så att jag menar, att folk tänker att de ska gå på konsert eller inte gå, det är inte bara biljettpriset, utan de vet ju om det. Jag ska parkera bilen, jag ska köpa mat, jag ska köpa en t-shirt, ja. och hej och hå, och då får du lägga på 30% på biljettpriset eller 40%, va? så att ja. Men visst, det kostar hemma också, men ja, det gör det. Ja då. Mm. Men hur kände du då nu när du var i väg en bit in på turnén, var är du glad, nöjd?
Ja, men absolut. Det är två bra spelningar. Det rullar på. Det gör det. Ja, du fick träffa killarna också lite. Träffa Erik och Tommy som jag pratade med. Erik vid ett par tillfällen. Gene stötte jag på långt avstånd. Paul såg jag inte backstage. Det är lite tajtare, inte mycket fans backstage. Killarna är inte riktigt lika mycket där. De kommer senare in, de har inte lika mycket för sig, va? Innan spelningen. Efter spelningen har ju Gene... jag stod och pratade med Tommy Taylor. Och då var han duschad och klar och avsminkade hela biten. Och det är väl ungefär en 40 minuter efter spelningen. Då kommer Gene gående typ 10 meter från oss. Fullt sminkad, nerblodad och allt. Då hade han jobbat i 40 minuter efter spelningen. Och sälja basar och The Vault och allt vad han gör, va? Tänk om han visste det. Gene Simmons, alltså typ på 80-talet och sånt där. Att, ja, men extranummer om 20 år, då är det inte och det här, Anna, utan då är det att sälja. Absolut. Så jag menar, när han går av scenen, ja, då har han en halvtimme till en timmes jobb till. I många städer. Kanske inte varje kväll, men... men nu har han inte det innan spelningen, så att... Nej, men det var skönt. Erik är ju som en Duracell-kanin alltid, va? Och... Tommy är reserverad. Nej, men det är häftigt. Men du har en känsla av att alla runt bandet och sånt, de mår bra, turnén går bra. Ja, så... men absolut. Ja. Nej, men det... Man har ju verkligen genom åren handplockat och byttat ut människor man inte har varit nöjd med. Så att nu känns det som det är verkligen alltså människor på bandets egna nivå. Och de vet precis vad som ska göras. Och, ja. Ja. Ja, men det är lugnt. Det är liksom ingen stress. De kan sin grej och ja. Mm. Ja, absolut var det. Ja, men det är lite den känslan jag också. Sen är det så, nu var jag ju småstad, som sagt nästan inga backstage fans, ingenting. Du var i Los Angeles och lite större städer där händer det mycket mer och det är mer. Jag kan tänka det är säkert kaos ikväll på Garden där gästlistorna är gigantstora. Annorlunda pass brukar det vara på de här garden och sånt, va? Och, ja, hela biten om man säger. Ja, men det kan ju vara de här storstäderna att det är mycket viktigt folk och folk som känner kändisar och hej och alla ska ha en del av kakan och det är viktigt kanske för Kiss också att leverera till den målgruppen på något sätt för att hålla sin form av status då, kan jag tänka mig. Men det jag upplevde lite den gången var att jag tror ni har pratat också om det att när man är på spelningen så att nu rullar allt på och det låter mycket bättre än sådär, men någonstans så blickar man upp i taket. Jag vet inte om det är medvetet gjort, men du följer de här screensen som är lampor och tv-apparat och sånt. Du står och tittar väldigt mycket. Det är mycket effekter. Och om det är för att man ska förvilla ögat. Men det blir ju... Eller bara det. Men jag är väldigt spänd på vad jag syns om det när jag ser det live själv. För av allt av bilder och video. För jag grejer bara inte att lika de där skärmarna uppe där. Det är sån där... Jag syns det är kult när de står på det och de kommer ner sånt som de brukar det på den måten. Men jag syns det tar för mycket av själva synen liksom. Ja. Och det är lite det jag inte riktigt själv heller vet att för att min blick, jag kände det flera gånger, min blick var nästan mer där uppe än på scenen. Okay. Ja. Jag var ju väldigt nära alla konserter så att jag var faktiskt inte riktigt, jag kände inte av det problemet som jag såg ansikten och såg så nära dem. Men det var Vegas och började titta lite snett bakifrån och så här. Men visst kan det vara så, jag är med där. Framförallt var det ju
men det tror jag också jag pratat om i förra avsnittet där, i Do You Love Me, där blir folk, där blir hela publiken bara titta på bollarna mer än på Kiss och sådär. Det är lite märklig känsla, men ändå ganska skön känsla. Men går det att ranka, alltså hur ska man ranka den här turnén, eller alltså vad ska man sätta in den, i vilket sammanhang ska man sätta in den här turnén egentligen? Vad känner du, Niklas? Ja, men se, man måste hela tiden tänka också att tekniken förnyas. Det är stort, det är häftigt. Det är det bästa vi kan få idag. Ja. Absolut. Ja, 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 ja. Det är häftigt, det är nytänkande i alla fall. Sen kan man tycka vad man vill och sådär, va. Men det är lite, ändå lite nytänkande, precis som när man var Hot in the Shade etc. Det var också nytänkande, va. Men här nytänkande, men idag ser du så mycket andra band som gör också stora shower. Det är inte bara Kiss som gör stora shower idag, va. Nej, och jag syns det har gått i riktig riktning, men det är bara ett land med det som är sån. Jag får sån känslan att du ser upp över det, så ner på scenen och pyr och allt möjligt ser dritfett ut. Så bara ser du över, så det är liksom inte helt Kiss. Nej. Jag skulle önska de hade grejt att lage det jag uppfattar som en Kiss-scene med dagens teknologi, sånt som det, och det har kommit väldigt närme, och det kan gå till när jag syns det är jävligt mycket kulare när jag ser det live själv, alltså. Men jag förstår vad du menar, men jag tror ändå det blir lite, det är die hard fansen som drömmer om den skapelsen, men som jag nu när jag var i USA så känner man att det är så många som har förväntningar på Kiss som wow, det ska smälla och det är häftigt och modernt och alla de här grejerna. Så att den nostalgigrejen tror inte man delar med de här som jag måste gå på en Kiss-konsert, jag måste ha det på min lista. Va? Utan då är det här funkar jättebra. Och min känsla är att faktiskt att folk som inte är Die Hard-fans som nu i USA köpt de här biljetterna, att de faktiskt trivs och tycker att det var bra. Sen är det vi Die Hard-fans som analyserar våra konserter också. Går på Kiss. Går jag på en annan spelning så går jag dit och njuter av det på ett annat sätt. Fan, vad bra detta var. Men Kiss, överanalyserar man ju kanske lite också. Ja, men jag tycker ändå lite som Nils sa, att du har flyttat upp det här uppe, va? Mm. Man är lite där uppe. Ja, men det är så. Ja, men jag tyckte det var lite kul. Ja, men jag tyckte lite kul det du sa, att för du kanske stod lite mer bak och såg att det tog överhanden. Det har vi faktiskt inte pratat om, och jag bara kände när du sa det, wow, fan, det har jag missat lite här, faktiskt på något sätt, att jag inte fått den helhets, att man blir fäst på de här då, så det beror ju också då delvis på vad man står på eller sitter på en konsert då, så att det är också intressant, men generellt så när man tittar på nätet och sånt där, så folk som ska se Kiss live, de är generellt jävligt positivt inställda till turnén och vill hålla där, och sen finns det de här hatarna då som kanske aldrig går på konsert eller jävligt sällan och inte ska gå nu. De är ju mer kritiska och mer oromantiska, vill jag väl säga. Nej, men det är skitbra. Det vi såg i, inte, du kan inte tycka det, men ja, när jag var nere i Madrid förra året, det var Sweden Rock Morning på den, va? Det var så jävla dåligt. Jag pratade med Frank Sönnevall idag och han bara sa, fan, det är skönt att det är mycket bättre, för det var fan sämst jag har sett någonsin. Och vad fan, jävla gubbe, ni satt ju där längst upp och det är därför det är skönt, så att jag menar, nu är det jävligt bra. Ja. Jag minns inte om vi pratade om det här i förra avsnittet, men i så fall blir jag papegoja här, men jag har ju varit ute och sprungit och sånt där, och faktiskt så har jag ju faktiskt lyssnat på
Whisky och Go-Go och sånt i hörlurar. Alltså, jag trodde ju aldrig någonsin att jag någon gång mer skulle lyssna på nya Kiss live, alltså, så, utan det funkar ju nu då när Paul och Mirakelmedicinen och allt det här, va? Alltså det funkar att lyssna på Kiss på inspelningen faktiskt, och det är ju också, jo men precis, nej men det alltså någonstans så handlar det om musiken och hela grejen, och givetvis så ser vi vad Kiss gör, men det måste ju låta bra också, och nu på denna turnén så låter ju Kiss bra igen. Anna. Jag menar, vi har ju turné där Kiss har låtit på ett visst sätt. Jag menar, de lät på ett visst sätt på Lick It Up och Creatures-turnén, och de lät på ett visst sätt på Unmask-turnén och Crazy Night och Hey Ho och sånt där och Revenge och så här. Men nu så låter det ju bra igen, Anna, och det gör ju att känslan blir jävligt mycket bättre. Det blir en annan energi under konsern, upplever jag också. Eller jag vet inte vad du säger, Niklas. Nej, men absolut, absolut. Paul känns ju mer avslappnad. Ja, ja. Precis. Ja, det är värre om vi ska hoppa tillbaka till förra året som jag upplevde i Madrid. Det var jävligt ansträngande både för han och för hela bandet, va? Ja. Jag kan inte hela den här tekniken de använder med. Det var inte så att allt är fullt inspelat, utan han sjunger med på och sen jag kan inte hela den biten, men jag är fullt lite med på Cruiser, känner du, för jag stod och så på teleprompteren. Ja. Och där var texten. Det var det inte på Gene sin, men det var på Paul sin, att det var vit text, och så var det enkelte ord som var markerat rött. Okej. Okay. Så jag inbillar mig att antagligen så att de bara att han synger på det som är vitt, och så blir det skrudd upp lyden på det som är rött, så att han slipper att bruka så mycket krafter på att synge de orden. Det är säkert de orden han har problem med att synge sånt. Ja, men absolut. Ja, men jag tror också vissa, det känns som att Detroit Rock City klarar han av, skulle han klara av även utan hjälp idag, och han släpper väl på den vissa låtar här och på något sätt också för att dölja fusket, så sjunger han ju lite då och då, har man ju fått en känsla av att det är 100% live delar. På Whiskey-konserten tror jag han sang det mesta, alltså. Ja. För det var så pass anledes också, hvis du la märke till det. Men samtidigt så kan det också vara planerat att det ska låta annorlunda på den konserten. Men sen kan man kan ju höra ibland när Paul ska skrika till emellan sin vanliga sång och det han faktiskt ska sjunga. När han inte skriker mycket emellan, då vet man ju att skriket är bara för att dölja att det inte är alltid inspelat i förväg. Men, nej, men alltså generellt så blir ju atmosfären i arenan jävligt bra. Jag kollade faktiskt på min Hide Your Heart-klipparna och det slår mig nu efterhand, nu över en månad efter jag filmade in det, och jag menar, zooma in. Det är nog den låten som Paul Stanley har svårast att göra singback här, eller vad man nu kallar lip-syncing, för det är så mycket sång och det är ganska ansträngande, så det är nog jag tror det är därför den har försvunnit, att den, eller vad tror du, Niklas, eller du vet inte. Det är alltid, jag menar, de har fått in en klassiker i Calling Dr. Love istället, va? Men nej, jag hade gärna lyssnat på Hide Your Heart igen. Ja, jag tyckte det var... om jag ska säga, det är jävligt bra, jag kommer att se det många gånger till den turnén. Det finns ju dock, man ska alltid kunna vara lite kritisk ändå, va? Det som jag kan tycka är så här, Paul har inte ändrat mellansnacket för 5 öre, det är samma grejer. Där kunde han kommit med något nytt, va? Det är precis samma snack. Sen som du sa nu när Nils var iväg också, att du tyckte den dör lite i mitten.
Ja. Ja, men jag och Pola, vi brukar prata om det att om ni har reunion-turnén, då började den så här liksom, wow! Och sen precis när den började falla i setet, så kom det en parti där med I stole your love, come on and love me, I was made for loving you. Ja, bara lyfte upp det igen. Ja. Mm. För annars brukar konserterna liksom här och sen tappar de, sen lyfter de upp igen. Va? Men jag saknar, jag hade hoppats innan turnén började att man skulle få till exempel I stole your love eller något sånt in i mitten. En halv obskyr låt också, tyvärr. Ja. Visst, det går ju, man måste hålla med dig där. Du har ju helt rätt. Så är det. Mm. Men alltså, jag älskar Beth. Jag diggar det här med pianot. Även, jag tror inte han spelar, men skitsamma. Det är, det är lite häftigt, va? Det är lite nytänk. Ja, faktiskt. Nej, jag tycker också det var snyggt och det känns bra. Och det är en snygg show. Alltså, det är en show Kiss håller på med. Det, så det... Sen kunde man utnyttja Sam lite mer. Alltså... Ja. Omen. Ja. Mm. Det kanske kommer. Det är väl klart, 2-3 låtar till att man velat, och så precis som du säger, det är ju det vi Kiss-fans på något sätt säger, kan inte ha rotation på en eller två låtar någonstans. Alltså det är det vi önskar, men Kiss är bekväma, det blir för mycket jobb och för mycket oro och hej och hå och sånt här, så man kör samma show. Mm. Dag ut och dag in. Jag tänkte, ska vi ta och snacka lite om Destroyer nummer 47? Ja, vad tänkte du i omslaget? Vad tänkte ni där? Ny bild och ingen annan använder den som omslag. Ja, men det är bra. Men då lägger vi arm eller handen genom O-et då. Nej, det är jävla kul bilder då. Mm. Ja. Nej, men grejen är väl lite så här att Kiss har väl inte riktigt släppt ut så jäkla... Vi ville ha en bra bild från början, va? Mm. Men Kiss har faktiskt inte släppt ut så mycket bilder på de senaste fotosessions. Likadant som man såg i turnéprogrammet, det var inte så mycket fotosessionsbilder på den nya Kiss. Nej. Så att vi valde den. Jag tror Marco fick med till och med några livebilder, för att den trycktes ju typ någon dag efter Vancouver. Så han fick in, i slutet fick han in några, jag sitter och bläddrar också just så jag vet vad jag pratar om. Mm. Fick in några bilder där, va? Var det så verkligen? Nu har inte jag den framför. Eller var det inte Kiss Cruise? Nej, det var några i slutet. Ja, det är det. Nej, vi fick faktiskt med några i slutet. Ja. Alltså. Mm. Vi väntade på en intervju med Ace som inte blev av. Mm. Och även en intervju med Eric som också inte riktigt blev av, för att han ville göra en trumintervju och han ville vänta till hans nya trumset var uppvisat etc. Så att därför sköts den lite på. Så att, och så lite andra grejer som gjorde att lite försenad, men den kommer. Ja, det spelar ingen roll. Men hur mår Destroyer-tidningen då? Den mår bra? Den mår bra, ja. Ja. Det gör den. Nej, men det är stabilt. Litt bilder från Drammen 84. Nej, 80 också. 80, ja. Absolut. Nej, men just nu, jag tror det kan vi försöka hålla igång drivet och hela biten, så så ser jag ju detta som en grej att Kiss slutar, lägger ner snart, men då kanske tidningen kommer ännu mer till sin rätt. Mm. Helt klart. Ja. Det men vi har cirka 700 prenumeranter. Ja, har vi. Underbart. Hur många har du i Norge nu i förhållande till Sverige?
kan det vara nästan 100. Okay. Mellan 80 till 100. Mm. Wow, ja, häftigt. Ja. Men Norge har alltid varit starkt. Det har det. Mm. Ja. Nej, men jag tror också det där är typ... Och särskilt när det är ju nästan det enda fanzinen som är igen, så det att hålla på, jag tror inte det ska bli något problem att hålla på med såna Kiss-fan relaterade ting efter Kiss har slutat heller alltså. Nej, absolut inte det. Så jag hoppas verkligen på sånt att det blir att de fortsätter med det stus. Nu har det liksom kommit sån ny giv på Expo och sån i staten också, för nu har de funnit ett koncept som ett koncept som fungerar. Ja. Så jag kan gå tänka mig sån att efter vart när Kiss inte turnerar mer att jag tar mig en tur till staten och drar på en Kiss Expo i år liksom, särskilt när ungarna blir äldre år liksom. Ja. Alltså, absolut, ja. Och vi tänker, jag kan tänka så här med tidningen att vi försöker få tre tidningar om året, men det är kanske två tidningar om året sen i framtiden. Mm. Alltså, nu är det ju, just nu måste vi bevaka sista turnén, va, med mycket sånt och så lite gammalt i, men... Men det behöver inte vara fel att vila lite, det gamla så kan det växa till sig och bli intressant och kul igen, va? Att vi ändå har mycket fokus på det som händer nu. Ja, men absolut, va? Ja. Absolut. Jag menar så som här i Norge är det en Elvis-fanklubb som kom med 2-3 tidningar i år liksom. När en Elvis-fanklubb grejer det, så borde du kunna gå med en Kiss-fanklubb också. Absolut. Ja, precis. Nej, det är precis, det är ju perspektiv på allt det här, men det är ju en stolthet, och jag menar, när man är ju över USA och så här, så många vet ju ingenting om Kiss Army Sweden och sånt där, men de som vet, det jag menar, att vi har en tidning, det är ju alla bara, wow, jävlar, fan vad häftigt och grymt, eller så vet de om det. Ja. Så är det ju oftast, det är det ju, men så är det även i Sverige också. Du stöter på nya människor hela tiden som får se tidningen och tycker det är jävligt häftigt. Ja. Och det gäller ju att förstå att det här, det är ju ingen som fixar sig automatiskt, utan det är ändå några som måste vara väldigt engagerade och dedikerade här, och det är ju en apparat, jag menar, det är... Och det blev så, Alexander igår hade du truffat på en amerikaner som har känt av en från Destroyer Live, sånt där. Ja. Det skedde ju faktiskt med mig i Atlanta också på Vinnie Expo. Så det är, selv om ikke vi har haft så många på engelsk liksom, så folk är villiga att se på ting. Alltså, särskilt när du gör det lite grann annorledes än det de andra amerikanska podcasterna gör det liksom. Ja, men absolut, va? Det är ju som en podcast, jag tycker den ska vara svensk, men jag tycker ibland skulle kunna hitta, kan man hitta ännu fler engelska intervjuer etc, så kan ni få den till att bli större, för att det finns ju många som vill lyssna på. Ja. Jag kunde egentligen sån ett vart du kunde tänkt mig som 50-50 om det inte, alltså sån att men att vi kanske finner lite forskjellige formater etter hvert og sånne ting, men det får vi bare se på, liksom. Nej, men det är exakt. Alltså vi är ju väldigt dedikerade, vi i Sverige och Norge och sånt här, och det sticker ut. Vi är ju engagerade, vi reser mycket, vi åker på Kiss Cruise, vi gör mycket, så att vi tar ju för oss mycket i Kissvärlden. Och sen har vi ju alla sociala medier som gör att Kissfamiljen blir både större och mindre. Alltså det finns ju inte så många luckor. Det är väldigt svårt att bara komma upp och hävda att man är en jättestor fan som har varit på 1000 konserter och har allt hemma, om aldrig någon har hört talas om det. Mm. Alltså det, det är ju
det är ju väldigt få som kan vara helt okända, alltså på något sätt, om du förstår vad jag menar. Alltså, så att världen har ju blivit jävligt mycket mindre. Jag menar, oj vad mycket kompisar man har internationellt nu som gillar Kissen. Alltså. Ja, det är lite häftigt. Nej, men det är det. Men sen är det så även om en tidning är lite old school i dagens teknik, så tror jag som sagt att alla olika sorters plattformar fungerar. Helt klart. Ja, men så är det. Jag menar, det är ändå någon form av trygghet. Jag bara tog fram ett gäng. Alltså, det är en trygghet. Den ligger här i lådan. Den kanske ligger där helt orörd i 7 år, men den ligger ändå i lådan. Men jag är helt inne med Niklas, och det blir bara akkurat som det är bara att se på podcaster, så det vi håller på med här och sånt som Alex Bergdahl håller på med, det är två helt olika ting, sånt. Ja. Så det är inte någon konkurrens i och för sig, sånt, det är plats till allt. Ja. Ja, men så är det, och det, men någonstans så vill man ju hitta ett sätt att försvinna in någonstans. Alltså, jag menar, vi har pratat om det jättemånga gånger. Man kanske sitter på sin kammare hemma och har ingen att dela sitt kissintresse med, arbetskamrater, vänner, flickvän, pojkvänner eller vad man nu har. Men att vi gör Destroyer-tidningen, eller att vi gör en sån här podcast, eller Bergendahl gör det, eller man ger ut böcker eller vad det nu är. Alltså det skapar ju på något sätt en egen kissvärld som vi väljer själva. Absolut. Ja. Ja. Men, hur många kilometer är det inte mellan oss tre idag? Ja. Som vi sitter och diskuterar samma sak hela tiden. Ja, men patetiska. Men jag tror lite som du sa, Nils, innan, om vi ska bara hoppa tillbaks lite med de här expo och sånt, så kommer det bli helt annat. Där hoppas jag någon av de här som har börjat, typ Kissing Time eller Trollhättan eller sånt där, fortsätter. För jag tror det kommer bli ännu större i framtiden. Mm. Ja, men det finns ju ett sug. Jag menar, det kanske tillfället, alltså vi är ju många i Norge och Sverige som är väldigt fokuserade på att åka och uppleva saker och sånt här nu, så att det kanske är en del i att det faktiskt inte finns kraften och drivet just nu att arrangera någonting just nu. Känner jag oss. Och någonstans så känner vi också, jag kan bara prata för mig själv, att Vi är ett gäng som faktiskt kan tänka, som Nils säger, att du kan tänka dig att åka till USA istället, för att enda chansen att jag ska uppleva ett expo, det är om jag arrangerar det själv. Eller nu, om man då ska se på som detta, och nu har folk... Ja. Nu har jag hackat det lite här, tror jag. Ja, kör Niklas. Vad var det sista du sa då? Det är likadant. Det är likadant som Magnus, eller? Vad händer nu? Kör du. Nej, men det är ungefär som när de kommer på Europa-turné och sådär. Många vill ju att det ska hända så mycket. Men konserten i sig själv är ju den som det ska hända egentligen, tycker jag. Mm. Men det kommer ju komma i framtiden. Jag tror det kommer bli den stora grejen sen. För att som nu vet ju folk nästan, de planerar... Nu är det Europa turné, Kiss Cruise. Mm. Ja. Försvinner jag eller? Ja, du fryser lite med något. Ja, du fryser lite. Är det så kallt du är i Skåne? Ja. Nej, men det är precis. Vad händer? Händer något annat med Kiss Army Sweden här framöver? Är det ett nytt nummer innan nästa Europa-turné? Eller? Det kommer vara precis där i skarven. Sen blir det väl någon gång till hösten, och sen förhoppningsvis ett... Vi får väl se. Ja. Förhoppningsvis liksom, det är minst 2 till i år i alla fall. Mm. Ja, men det är lite Europaspelningar etc. i sommar, och sen är det ju
Australien, Kiss Cruise. Kiss har väl inte släppt ut att de eventuellt ska turnera i Japan i december månad. Det snackas om att det ska komma ut vilken dag som helst. Okej. Okay. Wow, då har vi en nyhet. Ja. Så här långt in i programmet. Så ni som orkar sitta och titta på oss här får det nu då. Det är väl planen. Vilket gör att om man då ska hoppa tillbaks till den turnén som rullar, så har de ju avverkat jävligt mycket redan detta året. Mm. Just det. Och om de klipper Japan, Australien, två runder i USA, för då har de täckt USA rätt bra, och sen en runda i Europa. Ja. Mm. Men jag har lite som vanskelig för att se att de ska greja att dra så väldigt mycket ut av USA på en runde till, alltså. Tror inte det heller. Nej. Så då har jag mer tron på en runde till i Europa nästa år faktiskt, än det jag har... För nu är det så pass mycket de inte spiller i Europa också. Ja. Ja, men det är som du säger, du kan göra en Europa-turné rätt lätt igen med några inomhusspelningar. Så, det är bara festivalspelningar här uppe ju, i Norden. Så en inomhusrunda kan du göra här uppe, du kan göra, behöver göra Paris också ju. Mm. Just det. Spanien. Alltså 15 spelningar till i Europa, inga problem tycker jag. Nej. Och dere får ju så pass lite i Sverige nu i förhåll till vad jag menar, det har väl aldrig skett för att det är två konserter i Norge och en i Sverige. Jo, 2008. Ja. Ja, det stämmer. Ja. Fan. Men då spelade du på ett ställe som var så jävligt. Ja, det var stort i Bergen då, så det Ja, det var det. Men andra sidan festivaler, ja det är ju lite tråkigt, men det är ju, ja det låg väl i tiden att Kiss skulle spela på Sweden Rock igen då, så att det, bara hoppas att publiken tycker att det är kul den här gången. Nej, men skulle de inte kunna göra en, men frågan är när de slänger in lite USA-spelningar då, det borde ju bli någon sväng kanske innan eller efter Europa då kanske, om det nu eventuellt skulle bli Europa igen. Ska vi se, Sydamerika finns väl också kvar? Eller? Sydamerika finns också kvar, ja. Afrika, nej. Jag har väldigt vanskligt för att se att de håller på med den turnén ut i 2021. Alltså. Nej, det tror jag inte heller. Nej, det är nog bara snack. 1920 tror jag. Ja. Det är därför jag har... Hvis det blir nog krus nästa år, att jag tror, då tror jag verkligen har lust att vara på kruset, för det tror jag kanske är något av det sista som sker för turnén är färdig. Men så är det. Sen vi har väl pratat om innan, alltså Kiss har ju vill planera ett år och 18 månader förväg, och det är de väl tvungna att göra, fortsätta göra, men någonstans så vill de väl säkert. Alltså de måste ju hela tiden kolla också hur mår alla och hur funkar allt. För att jag menar, nu börjar det ju gå fort snart. Alltså jag tror, alltså de kan ju hålla på, de är 72, 73, 74. Men sen börjar det ju hända skit i kroppar och sånt där. Så att det, vi får se vad Kiss tar sig för helt enkelt. Men precis som Niklas säger, det känns ju jättemärkligt om de gör Los Angeles spelning 10 på turnén och Madison Square Garden spelning 32 eller något sånt där. Alltså det är jättemärkligt denna på något sätt, kan jag tycka. Det känns som de måste göra en avslutning där. Eller? Ja. Likadant som man har passerat, man har gjort Detroit utan något större väsen, va? Detroit-spelningen är det absolut sista, så borde det borde vara så stort, va? Ja, vi får väl se. Nej, men så är det. Och Kiss vet ju att Kiss-fansen skulle gå banana, som de säger. De här är de fem sista spelningarna. Alltså, jag menar, fan, det kommer ju vara 1000 svenskar och norrmän på de konserterna. Så att ja.
Men det de burde legge ut er bare en 3-4 konserter på Madison Square Garden, og så si at dette er det siste vi spiller, og så la det gå litt tid, så da selger de det fint ut, altså. Ja, jeg synes det er det låter. Ja, men det er en sånn avslutning jeg hoppas på, egentlig. Ja. Ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Hur känner vi nu? Bör vi bli varma eller ska vi runda eller vad känner vi? Jag tror nog vi kommer till slut, men vi kan alla som inte är medlem och får är det bara löpe till posten eller bara bruka PayPal eller vad det är som och sända pengar till Kiss Army Sweden och så få Destroyer i posten. Det tycker jag. Ja. Så avslutar vi med den som vanligt med Keep on kissing.